fredagen den 24 april 2020. Och det är dags för fredagsmys. Ja, i den hårda och slutna diktaturen Kina. Där får Ericsson verka inom ramen för kinesisk telekominfrastruktur. I den demokratiska humanitära stormakten Sverige, där vi befinner oss, där satsar man på restriktioner mot kinesisk medverkan i sådana saker. Så är det. Och ja, man kan ju säga att det nu börjar bli bortom löjeväckande när Ericssons investeringar i Kina är större än alla kinesiska investeringar i Sverige. Då kan man väl säga att det har gått rätt långt. Och Sverige är naturligtvis en särart i en rad olika sammanhang. Och vi ska väl återkomma till hur man så att säga adresserar det i metaforer från omvärldens sida. Vi kan i alla fall konstatera nu att både den kinesiska ledningen och den amerikanska ledningen ser på telekominfrastrukturen i landet som det centrala nervsystemet. Och det är ingenting man ska överlåta till en enskild part från ett annat land. Och att det här får konsekvenser, det kan vi vara helt övertygade om. Det här har vi pratat om många gånger, men det är värt att belysa igen eftersom det är väldigt många som fortfarande inte förstår vad det här handlar om i grund och botten. Och i grund och botten handlar det om det moderna kriget. Det tredje världskriget skulle man kunna säga, som har pågått en bra stund, ungefär sedan andra världskriget tog slut. Och det här NWO, eller New World Order, infördes då 1945-46. Speciellt då i samband med Bretton Woods. Och det här är lite speciellt för svenskt vidkommande, och det är med avseende på det här med skulder och att vårt betalningsmedel består av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. I investeringsteori så brukar man säga så här, att avkastningen ska så att säga vara proportionell mot risken. Och i det här landet så är det ju så att här har vi evig skuldsättning på privatskulder. Det vill säga de bankskulder man har när man har tagit ett lån, de har man kvar för hela livet om man inte kan betala dem. Så är det inte på andra ställen här på jorden. Där har man på så vis att när man har gått i till exempel personlig konkurs, då är man alltså fri från skulderna. Men då måste ju å andra sidan banken i det fallet bokföra det här som en kreditförlust. Så gör man alltså inte i Sverige. Och det här kanske man ska tänka på. Och som en del i det här kan man också lägga till att Sverige har alltså haft gäldstugor, alltså skuldstugor, där folk satt inlåsta för de inte kunde betala sina skulder till långivarna. Alltså det är häpnadsväckande efterblivet hur de har lyckats trycka på folk det här. Och det är ju så långt gånget så det här får ju påpekas utomlands ifrån, när till exempel senatorn Mitch McConnell säger att han kan till och med tänka sig att amerikanska delstater tvättar bort sina skulder genom att gå i konkurs. Och ja, det är ju liksom ingenting som vi ser svenska politiker ta upp, att ja, men det är ju bara kurser då, så tvätta skulderna bort, det är ju inte aktuellt. Istället inför man nu då, eller planerar man då för att innebära, eller införa då, ja, så att säga, bankakut 2.1 då, eller 2020 kanske man ska säga. Och ja, det här går ju allt igenom hela tiden ut på att rädda investors tillgångar eller familjen Wallenbergs tillgångar. Det är det hela svenska statsförvaltningen bygger på. Och ja, allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad, och ja, tycker man det är demokrati, då får man ju helt enkelt tycka det. Vi kan ju hur som helst konstatera att oljepriset i omvärlden, det tar en väg det tar, och bensinpriset tar inte samma väg, och det talade vi om förra gången. Och ja, folk
kan möjligen upptäcka det den vägen och möjligen kan de upptäcka det den här vägen via de här skulderna, att det faktiskt är något konstigt med svensk skuldsättning i förhållande till omvärlden. Och detsamma gäller faktiskt för ett fåtal andra länder på jorden. Ingen nämnd och ingen glömd, men det har vi också talat om, Danmark och Israel till exempel. Och vi måste nog räkna med att ju mer vi sprattlar, det vill säga är ignoranta och låtsas att vi inte förstår det här, desto värre kommer anpassningen till verkligheten att bli. Så det gäller att upplysa nära, kära vänner och bekanta och så vidare, så att vi kan få en mjuk övergång. Och det är ju inte så att våra politiskt folkvalda direkt går först i de här sammanhangen. De gör allt, verkligen allt, för att försvara de här dumheterna. Och för ett par år sedan så sa man från de prestituerade sida då, eller de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, då sa man så här att ja, men öppenhet är ju bra och såna här grejer. Och sen säger man då att, eller sa man då att det är viktigt för oss att faktiskt hålla på öppenheten, och vi kan ju liksom inte klaga på Kina då när de vill köpa in sig i bolag, när vi har så stor, eller till exempel Ericsson har så stort inflytande i Kina. Det sa man öppet då. Det här blev naturligtvis lite förändrat i och med omvärldsutvecklingen, och nu säger man inte alls så, utan nu skriks det högan sky att vi måste skydda svenskt ägande. Och svenskt ägande, det är just det fåtal människor som på ett brutalt sätt lägger sig i Kinas inre angelägenheter, om man lyssnar på vad Peking har att säga om den saken. Och ja, de som fortfarande tror att det är någonting annat än informationshantering som utgör den 80-procentiga delen av det moderna kriget, de får nog faktiskt lära om nu. Det börjar bli hög tid. Och sen har vi som sagt vanligt, som vanligt då, 15% är ju då ekonomi, där i sin tur ingår en hel del informationshantering. Och så har vi då den här återstående 5%-iga delen som egentligen inte finns längre då. Det här med kinetisk militär verksamhet, det vill säga att man kulor och krut eller bilar eller gubbar som rör sig hit eller dit i militärform. Det är ju vad det här är just nu. Och man sa då från Huaweis sida, den här Ren Zhengfei, han sa så här då att växelutrustningen eller växelteknologin är relaterad till nationell säkerhet, och ja, den är åtminstone minst lika viktig som att ha en armé. Och det här sa han 1994 till generalsekreteraren i det kinesiskt styrande partiet. Det finns väl inte så många, men ändå. Men frågan är om det är skillnad på att bara för man har många så är det mindre diktatoriskt. Det vill jag påstå att det är det inte alls. Det är Sverige ett målande eller talande exempel på, faktiskt. Och sen har vi då den här soppan med kronviruset som i någon mån verkar misstänkas nu för att vara konstgjort, skapat i ett labb i Wuhan. Och ja, det kommer ju visa sig naturligtvis med tiden om det är så eller inte. Och det är ju så att säga en rätt så grundläggande förutsättning för vad det här egentligen är för någonting. Och som sagt, vi vidhåller att Magdalena Andersson ägnar sig åt freudiansk felsägning när hon säger att det är i vart fall inte brist på pengar som ska stoppa den här smittspridningen. Och sedermera så framkommer det då att man vill ha någon form av virologisk mättnad då, eller immunitetspuckel, man kommer över den då gällande befolkningen. Och då är det ju väldigt märkligt då att man ska hålla avstånden på restauranger om det gäller att, så att säga, få så stor smittspridning som möjligt. Det är ju lite motsägelsefullt, skulle man väl kanske kunna säga lite försynt då då. För det krävs ju trots allt att folk blir smittade om de ska bygga upp någon form av immunitet emot det här då då. Och ja, det här är ju som sagt, det är bortom löjligt nu. Det är långt, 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 långt bortom löjligt. Och, men att tänka till själv, det är ju inte då den absolut bästa grenen som den svenska befolkningen har adresserats i. Utan tvärtom, naturligtvis, genom språkvård och massmediala insatser och skol,
utbildning och så vidare, så har det blivit precis vad det har blivit, och därför är vi där vi är, och den situationen vi har, den har vi därför. Och ja, den här, ja, vad heter han nu då? Inte Tengil heter han inte, men i alla fall Tegnell heter han. Han försöker ju å ena sidan säga det ena och sen säger han å andra sidan det andra, och det där börjar ju bli lite komiskt i omvärldens ögon, skulle man kunna säga. Och dessutom håller man ju inte ihop då när det gäller, så att säga, expertisen i det här, den här humanitära och öppna och demokratiska stormakten Sverige, utan nu säger man lite olika saker, kanske lite mer för att rädda det egna skinnet. Och det här börjar ju bli liksom riktigt trist och tråkigt, skulle man kunna säga. Faktiskt. Och svenska folket, de är ju, blir lite kluvna i det här. Och det blir ju inte mycket bättre då att Magdalena, hon har något problem med, så att säga, talskrivarna och strategerna nu här. Det blir väldigt blandat då, skulle man väl kunna säga. Den här solvensstödsnämnden då man ska bilda, den, ja, den går ju ut på att den ska rädda bankerna, eller rättare sagt att den ska då, i händelse av att det blir finansiell belastning på ett företag, så ska den här solvensstödsnämnden kunna träda in då och köpa aktier i det bolaget då. Det är ytterligare en variant för att komma snabbt till rätta med att rädda Wallenbergs ägande. Och ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Nej, men det är lite sådär, det är lite speciellt faktiskt. Eller för att säga att det är jävligt pinsamt att de kan hålla på så här utan att folk slår ihjäl dem. Det måste jag säga så här. Nu ska man inte hålla på med sånt, men man kan tänka sig att många borde ju bli rätt så arga alltså. Med hänsyn taget till hur fan det här ser ut just nu. Och vi kan väl i alla fall säga att Finansdepartementet har haft samtal med personer som, ja, var med och så utformar den här bankstödsnämnden då, och det är lite samma stöd här alltså, helt enkelt. Det gäller att rädda de här till varje pris. Och det här ser ju mycket värre ut än vad man har sagt och tidigare eller trott tidigare, säger Magdalena, och det är ju faktiskt sant att det gör. Det ser värre ut, och det här kommer ju inte under några omständigheter att, ja, gå och fixa till bara för att corona försvinner, utan det har inte med det att göra alls, utan det har som sagt med att göra att systemet är skuldmättnad, och så att säga, efterfrågan må ju vara vad den är, men det finns ingen likviditet för att försörja räntekostnaden, och därför faller efterfrågan i realekonomin, och det är därför oljepriset faller också, därför det finns ingen efterfrågan. Den aggregerade efterfrågan, alltså den totala efterfrågan på jorden eller globalt sett, den faller hela tiden. Och det är så på grund av att alla pengar, eller allt för stor del av pengarna, går åt till att betala till bankernas räntor. Det är bara så det är. Och det har till och med gått så långt så i Dagens Industri, där skriver man öppet då att även om en uppluckring av restriktioner för företag och privatpersoner inte resulterar i, eller inte resulterar i att virusutbrottet får ny kraft igen, så finns det alltså skäl att tro att den ekonomiska smällen består. Jaså. Ja, men då vet vi ju det, att vi är eniga i alla fall numera. Ja, men tyvärr så var det faktiskt så att det var skuldmättat redan innan man hittade på det här tramset med corona. Corona må vara det ena eller det andra, och farligt eller inte farligt, det kommer att visa sig. Men när det gäller ekonomin, så är det i alla fall så att ekonomins utveckling, den styrs av situationen med skuldmättnad. Det är helt säkert. Det hade inte kunnat bli, hade inte coronan dykt upp, så hade det varit exakt samma sak i alla fall. Nu försöker man accelerera upp det här lite grann för att skapa en politisk trovärdighet för att man egentligen inte har vetat om att det här skulle ske. Det har man visst vetat om. Det har man vetat hela tiden. Och därför kör man den här teatern. Det är liksom inte svårare än så. Men det här sitter också ihop med den här telekominfrastrukturen. Säga vad man vill, men det är så. Det är spridningen och så vidare. Den finns knuten. Och det är ju inte utan att man kan se det här att omvärlden liksom tar sikte på Sverige av någon anledning, även när det gäller corona. Och just de här länderna som har uttryckt sig i termer av att telekominfrastrukturen är så betydelsefull.
har en stor förkärlek, eller en stor ambition i alla fall, en uppenbar ambition att förklara att Sverige spelar en roll i det här coronasammanhanget. Och att då så att säga göra analogin till att det hänger ihop, det är helt jättesäkert att det kommer att visa sig att det gör det. Frågan är hur. Det vet inte vi exakt, men det är helt säkert att man har koll på hur det här hänger ihop. Det kan vi vara alldeles säkra på. Och vi kan väl säga att när vår utrikesminister säger att Sverige har så låg korruption, då vet inte vi, nu tappar vi målföret nästan, det gör vi naturligtvis inte, det gör vi aldrig. Men det är väldigt speciellt i alla fall, det kan vi säga. Mycket, mycket speciellt. För om man kollar på Transparency Internationals sida, ja då ser det inte ut som hon säger i alla fall. Vi pratar kanske om olika Sverige. Hon lever måhända i en annan dimension, vad vet jag. Men det är i alla fall så att det finns inget land på jorden som har så institutionaliserad korruption som Sverige. Och det finns definitivt inget land som har så korrumperade globala företag. Det visar också de här undersökningarna öppet alltså. Så det finns ingenting att diskutera i så mått då. Det här är träsket. Och att på något vis då Kina håller på med utredningar mot Ericsson och att amerikanska skattemyndigheten och amerikanska myndigheter i övrigt som undersöker det här med telekominfrastrukturens påverkan på USA. Att båda de länderna håller på med det och samtidigt uttrycker det här, då får man nästan vara lite svenskt blåögd. Eller dum i huvudet kanske man ska kalla det för. För att inte åtminstone misstänka att det här skulle kunna hänga ihop. Och läser man på lite kring det här, olika så att säga, förhållanden som etablerar den här situationen, då får man vara nästan död för att inte se hur det här är beskaffat. Och vi kan ju bara säga så här, att det, någonstans så går en gräns för vad omvärlden kan acceptera. Och det är fortfarande så att man så att säga inte säger det i raka termer direkt anklagande. Det gör man ju inte. Utan när Donald Trump säger att han ska injicera rengöringsmedel i så att säga smitthärden, och sen använda ljus och värme för att bota patienten. Och sen sätter man det ur perspektivet av vad Kina säger och vad USA säger. Är det inte ens en liten chans att han har använt sig av någon form av metafor för att beskriva någonting ytterligare? För att få folk att tänka efter. Alltså, för det spelar ingen roll att om man bara ger folk skedmatning, alltså färdiga svar hela tiden, då tänker de inte. Då ser de det och tar det till sig så slänger det bort. Men det betyder ingenting tankemässigt. Och det är det här som är problemet. Att man måste etablera så att säga rörelser i tanken hos individen. Och det håller man på med. Och det är naturligtvis extra viktigt att tala om att i Kina är de extra tröga och dumma i huvudet och diktatoriska av sig allihopa. Och sett ur perspektivet att Ericsson har mer investeringar i Kina än vad Kina har i Sverige, så verkar det väl kanske ändå lite speciellt. Det är inte särskilt så att säga ödmjukt av Sverige att ha den hållningen, och man skulle väl kunna tänka sig att det här retar en hel del människor. Och vi närmar oss då det här jubileumet för andra världskrigets slut, som blir den största händelsen under 2020 enligt Vladimir Putin. Och vi har tagit fasta på det här lite grann redan från det han sa det, och hållit ett ganska högt tempo på så att säga utredningsarbetet kring Sveriges roll i så att säga, de två världskrigen och upptakterna och så vidare. Och det här är ju inte vad folk i allmänhet tror att det är, såklart inte. Och Marcus har idag publicerat en på sin Facebook-sida, och vi har delat den och så vidare, angående vapenhandel
och spioneri och förräderi i så att säga, lite grövre skala. Och det här är någonting som kommer att komma upp i samband med det här jubileumet som Vladimir Putin talar om ska bli det viktigaste under det här året. Eller om man kanske till och med drog till med längre tid än så. Men det blir oerhört viktigt. Och det är en mängd sån information som kommer att komma upp. Och den informationen är precis som vi sa i förra klippet eller klippet innan. Den kommer kanske inte vara så där väldigt smickrande för svensk vidkommande. Det här förra århundradet har varit ett spionspektakel från Ericsson Investors sida då. Och Sveriges därmed då som kommer drabbas av det här anseendemässigt. Och det här kommer att komma i ljuset av verkligheten. Om man sen botar med den ena injektionen av det ena eller andra, det kan vi låta eller lämna därhän så länge. Och någonstans så blir det ännu mer pinsamt när Kina skriver uttryckligen nu att de tänker ta bort så att säga, handelshinder och så vidare för EU nu idag. Och samtidigt börjar vi i Sverige då, eller svenska politiker, skräna om att vi ska införa sådana här statliga stödfonder eller så för att köpa upp de företag som riskerar att bli uppköpta. Är inte det gulligt så att säga? Men Sverige är jättebra och det är öppet och det är demokratiskt framförallt. Och ja, det är klart att, att inte vi är totalt utgarvade, det är ju, får ju tacka vår hänsynsfulla omvärld för då. Och naturligtvis, man spår ju inte på mödan här då. Efter krisen har vi chansen att växla om allting. Då kan vi ha fossilfritt och så vidare i sann Greta-anda. Och vilka är det som undertecknar en sån artikel i Omni? Ja, naturligtvis. Vad jobbar de inom för koncern egentligen? Har man sett, ja. Det gör de, ja. Ja. Det var Investor det också. Så där, ja. Som sagt, det är inte dolt, så att säga, till oigenkännlighet om vi säger det här lite snällt, återhållsamt och försiktigt. Vi kan konstatera att det här är så uppenbart det behöver vara nu. Nu kan alla förstå det här. Och alla kan se det här. Det finns hur mycket grejer uppe som helst. Det kommer nya hela tiden. Ser ni mönstret så kommer ni kunna identifiera det rakt av. Vi kommer aldrig någonsin få hjälp av ägardirektivstyre. De kommer tvingas att skademinimera, men det kommer aldrig bli en bokstav för att upplysa folk mer än vad de nödvändigtvis måste släppa till. Det ska vi ha klart för oss. Vi måste dela det här, alltså. Vi måste hjälpa till att sprida det här till nära och kära och så vidare och hålla dialogen levande, förklara för folk varför det ser ut som det gör hela tiden. Och som sagt, prenumerera på YouTube-kanalen, stöd på Swish och Patreon, och så önskar vi en trevlig helg.